Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm. Det här är ju inte ett samtal kring framgång precis, inte i studioversion i alla fall. Men det är ännu en film för Vinnarskolan. Och med mig idag har jag ju en återkommande inbjuden gäst, Lennart Mattikainen. Välkommen! Tack ska du ha, och vi är här för att svara på lite tittarfrågor idag. Ja precis, jag fick ju en sån förra veckan. Och jag tänkte att det kanske är bra att besvara den. Du har ju säkert en hel del erfarenhet inom det här. Jag har lite grann kan jag säga. Då har jag varit där själv faktiskt. Men det handlar ju lite om karriärval och sånt där. Får man överväger att byta, vill göra något annat, men man vill inte ta den kanske ekonomiska risken. Just det. Och det är väl ganska vanligt. Det är jättevanligt just med att man tänker ekonomi, hur ska jag ha råd med det här? Men så resonerar ju vi har ju någon sån här finansiell skräck som är medfödd. Förmodligen för om vi har haft föräldrar som hela tiden, hur ska vi ha råd med det här? Och de budskapen hade jag väldigt mycket i min barndom. Så här blir dyrt, vi har inte råd. Och man får så här fattigdomstänk, så att då ligger den här ekonomiska faktorn före, alltså den dövar kreativiteten hos en. För att den ligger som en spärr. Så att den behöver man ju lösa lite först för att sen våga vara kreativ också. Ja men precis, det är lite som en sån här mental spärr. Att börjar du tänka i termer av brist för mycket, då kommer du dra till brist till dig. Det här går inte, jag har inte råd, det kostar för mycket. Du ska istället ställa dig frågan, hur får jag råd med det här? Och det finns så att det räcker för alla och blir över. Det är lite så du måste ha det här mindsetet. Abundance mindset på engelska. Överflödstänk. Ja, precis. Och många, alltså jag träffar så mycket människor som har världens mest kreativa affärsidéer, och de har talang för det också, men de vågar inte. För det är det här ekonomiska spärren här. Jag kommer att gå under om jag satsar på min dröm. Och det är den man måste liksom jobba med, och när vi har jobbat med den så helt plötsligt så frigör man ännu mer kreativitet. Så det är som en sån här propp man måste dra ut. Ja precis, och jag var ju själv här faktiskt för ganska precis 3,5 år sedan. Jag hade ju jobbat då 4 år. Det blev ju då 4,5 år till sist. Men på ett life science-företag större som analytisk kemist. Jag visste det var väldigt tryggt och så, man visste att det skulle alltid finnas jobb inom det här området, särskilt idag. Och det var en av anledningarna till att man slutade, för att man göder ganska så dåliga krafter. Och det vill jag inte vara en del av, men det var också dåligt betalt och ostimulerande, bo på annan ort. Jag hade inget som höll mig kvar till sist. Och jag hade ju andra inkomstkällor också och har fortfarande. Så att det var väl egentligen mer det här, offra lite av den här tryggheten och kanske några 100 000 per år för att göra det man vill göra. Ja, men det är ju läskigt. Jag har ju själv gått från fast anställning som alltid är tryggt. Man får sitt lönekuvert. Och så jag plötsligt känner att nu ska jag prova mina vingar. Men ibland kan man vara i en fördelaktig position. Det vill säga du har en fast anställning och sen har du tid utanför det att börja bygga en bro in i det här. Och trycktesta det. Och det är ju nästan det bästa, att du har den här solida ekonomin. Och sen kan du trycktesta, bygga upp det här. Och när det känns att det snurrar så kan du säga upp det här. Du kan släppa liksom ankaret. Precis, och det är lite det vi ska komma in på nu när vi har den här lyssnarfrågan. Så jag fick faktiskt för ungefär en vecka sedan. Vi fick ju ett, brev eller några frågor. Ja, inte ett brev som i förr i tiden, ett sånt där handskrivet fint brev, utan det är mer som ett meddelande. Men det var väldigt bra frågor tycker jag. Och det går igenom lite det vi har börjat prata om här. Och det är ett brev från en lyssnare vid namn, kan kalla han Kalle. Kalle. Och han har följande fråga, jag läser ordagrant. Jag har frågor kring att starta eget. Att gå från ett företag där jag hela tiden vet vad som förväntas av mig och vad jag behöver göra varje månad för en garanterad månadsinkomst. Att gå från detta till att skapa en egen business där allt ansvar ligger på en själv och där det är svårt att förutse om man kommer tjäna något alls. Hur mycket energi ska man egentligen lägga ner på så att hitta sin målgrupp? Och hur ska man anpassa sig efter den specifika målgrupp man är ute efter? Eller ska man bara göra det man tycker är absolut roligast, så bra som möjligt, och sen se om det skapar en målgrupp eller kundbas av sig själv? Är det smartare idag att kanske satsa på att få in många små inkomster från fler källor inom många olika områden? Eller ska man fördjupa sig inom ett ämne och verkligen bli proffs inom just det ämnet? Det jag tänker satsa på är att arbeta inom alternativa mediekanaler
Jag känner oro för censuren på nätet. Vad gör jag om jag får mina kanaler nedstängda och bankkonton låsta, till exempel? Min största rädsla är att mina pengar ska ta slut och att jag ska behöva krypa till korset inför familj och vänner. Att behöva fråga om lån och donationer, något som jag förknippar starkt med skamkänslor. Vad kan jag göra för att arbeta med detta? Har ni tips på alternativa inkomster som man kanske inte tänker på? Finns det några fallgropar ni ser som man kan förebygga eller bara allmänna tips? Kanske vi kan börja med den här första frågan. Jag har ju försökt bryta ner dem här lite, men hur mycket energi ska man egentligen satsa eller lägga ner på att hitta sin målgrupp? Och hur mycket ska man anpassa sig efter den specifika målgrupp man är ute efter? Alltså om man känner att man har en bra produkt eller tjänst som man vill förmedla, så måste man ha tillit till att målgruppen finns där. Alltså man brukar säga så här, när läraren är klar så öppnas dörren för eleverna. Och jag tror inte man ska så mycket oroa sig, för det finns ju en massa oro i det här. Tänk om det inte går, till slut får jag krypa till korset och allt det här. Och det är ju fortfarande ekonomi och så vidare. Men som jag förstår, Kalle här sitter ju och har en fast anställning i någonting. Men då är det ju jättebra läge att börja bygga, lägga energi och tid på att utveckla det här och börja provskjuta det för att se vilka är det som attraheras av det. Och speciellt när man har till exempel en mediekanal, så är det ju så, går det så snabbt att sprida det idag, för att sociala medier är ju så stora. Och framförallt inventera sitt nätverk. Vilka kan hjälpa mig att sprida det här? Och så kör man, kanske man bestämmer under en månad nu, så lägger jag ner 1 timme om dagen på att utveckla det här och jobba med det och provtrycka. Och sen gör jag, efter en månad ungefär, så gör jag en form av sammanfattning och koll på hur gick det. Vad gick bra, vad gick mindre bra, och så gör man en inventering efter en månad. För att när man sätter liksom färdiga deadlines och man sätter fasta tider, så är man i en jäkligt positiv process och man blir väldigt kreativ i det också. Och det är ju lite det här som jag sa innan, att man bygger en bro från sin fasta anställning, för att det här blir en hobbyverksamhet i början, så är det alltid. För att testa sin lust och sin känsla och sin kreativitet. Ett experiment. Ja, men precis. Man kanske ska börja till att börja med att sondera sin målgrupp medan man ännu är fast anställd. Vilka kan tänkas ha användning av min produkt? Och det är väl så man får börja. Vilken är målgruppen? Hur svarar den? Och sen kanske börja därifrån. Ja. Och nischa in sig på just den här målgruppen. Ja, precis. Och man kan ju göra, om man har lite så här sociala medier att röra sig på, så kan man göra en gallupundersökning innan man ens startar. Så här, jag har den här idén och den ser ut så här. Skulle det vara intressant för er? Och jag menar, jag har gjort så massor i tidigare år liksom. Först testat den bara för att få reaktioner. Och verkar det vara väldigt många som bara, wow, det ser vi fram emot. Kul, då sätter man igång. Men är det helt tyst, då kanske man är fel ute, va? Ja, men precis. Om du får respons så kan du samtidigt få bra svar kanske på, eller svar på en fråga i stil med, hur tycker ni att det här skulle se ut? Skulle det här vara bra? Eller vad efterfrågar ni? Fråga vad kunden vill ha. Ja, precis, va? För det är ju det smartaste, att skapa en dialog direkt med en potentiell målgrupp. Och då känner de att de blir lyhörda, du anpassar det till deras behov, så kommer det helt plötsligt ha trogna följare. Exakt. Jag kunde inte säga det bättre själv. Jag har nog inget mer att tillägga. Men nu går vi ju vidare till den andra frågan han hade. Och det är ju, är det smartare idag att satsa på att få in många små inkomster från fler källor inom många olika områden? Eller ska man fördjupa sig inom ett ämne och verkligen bli proffs inom just det ämnet? Mitt första råd skulle ju vara då att ge, om man är förvärvsarbetande och vill starta något eget, det är att kanske börja i det lilla. Börja lite som en hobbyprojekt och se, kan jag få in något här? Och det är ju kanske så du bör börja, att göra det här på deltid. Och sen kan det bli heltid om du märker att det finns en bra kundbas. Ja, precis, va? Och jag menar, är det någonstans att man har en kreativ idé, våga odla den, än att du är rädd och nej, jag måste slå sönder den här i många små fraktioner och bara för att kasta ut fiskenätet och hoppas att jag fångar mycket fisk, va? Många bäckar små. Nej, följ din dröm. Liksom när den här idén, för det går ju åt jättemycket energi i fler projekt du ska ha, att försöka liksom lobba och testa. Och de kan ju slå ut varandra också. Det blir rörigt för folk där ute. Så ta en spjutspets på det du drömmer om. Testa det, ha det som ett hobbyprojekt
Och ja, så märker du ju hur mycket det ger. Och det kanske i sin tur senare gör att du blir inspirerad att få nya idéer. Då kan du ju liksom bygga vidare därifrån. Men kasta inte ut för många nät på en gång, för det kan lätt bli rörigt. Ja, det är sant. Men det kan även vara så att när man väl kommit igång med sitt spjutspetsprojekt, att blir det så många små inkomster utifrån det. Du märker att det här går att sälja och det här och det här. Via det här kanske du säljer produkter och tjänster och kanske leder till någon annan tjänst eller samarbete. Du vet. Det kan bli många bäckar små utifrån ett spjutspetsprojekt. Så det kanske är bättre att börja där. Ja, absolut. Men inte ta de här många klustren i början, utan du börjar med det här och se vad som utvecklas. Här framme är det helt okej när du märker att det på riktigt känns rätt att både sälja diskmedel och kattmat och vad man nu håller på med. Att det finns en kundkrets för och en efterfrågan. För det är ju när du är i fart här så då ska du fortfarande bli lyhörd för kunderna. För då kommer kunderna säga så här, har du sånt också? Det finns en potentiell. De visar att det finns en potentiell framgång med en ny produkt. Då addar du på den. Men gå inte i blind och chansa. Aldrig. Precis. Och då kanske vi kan gå vidare till nästa fråga. Och det är ju, ska man vara så autentisk och ärlig som möjligt och riskera mindre publik och därmed inkomster? Eller inte gå all in och kanske få en bredare publik? Mitt första råd skulle vara att vara alltid autentisk. För annars kommer du förr eller senare att bli avslöjad som en bluff och då blir du uthängd och då är det ännu värre. Så kanske lika bra att hitta din publik direkt som du vet att den kommer alltid att korrespondera på ett, på ett bra sätt med mig. Det kommer aldrig bli uthängningar och smädanden och andra där de upptäcker vem du egentligen är. Så att jag skulle väl säga att det är väl kanske bättre att vara så autentisk du kan vara. Ja, men jag håller med. Och framförallt att du har på fötterna i din autentiska stil. För att är det så att du har fakta, du pratar lugnt, du berättar, du beskriver helt ärligt och sen så kan du ju då också lägga ut till exempel bilder på en artikel som styrker det du pratar om. För det finns ju fakta som du kan presentera. Då kan ingen säga att du sitter och ljuger eller du pekar åt fel håll eller någonting annat. Och det har jag själv märkt att när jag lägger upp bilder som styrker det jag pratar om, statistik och annat som faktiskt kommer från myndigheterna. Det är ingen som kan säga att jag sitter och bullshittar. Utan det är, var autentisk men ha på fötterna. Ja, precis. Det tråkiga är att om det är för autentisk, eller du kan aldrig bli för autentisk, men om det är autentisk och framstår lite som en foliehatt. Du svävar iväg till de mest ska man säga, galna teorier och förutsägelser och du har inget att presentera som styrker det här heller. Då kan det bli svårt, men det är som sagt, var autentisk men ha fog för det du säger och ha alltid så mycket kött på benen det går så att så få som möjligt kan så att säga gå i, eller motbevisa det. Nej, men folk skriker oftast, har du källa på det? Ja, det har jag. Alltså leta upp länkar och sådär, för det finns alltid länkar, styrkande saker. Men då ska man inte kanske ge sig ut i de mest konspirationsrika sajterna där det är ödlemänniskor och annat för att styrka att det finns, utan någonting som har ett underlag. Och använder man mainstream media att de har rapporterat om det här istället för kanske fri media. Men fri media har ju aldrig blivit fälld för att ha ljugit. Så att dela, oavsett om det är fri media eller någonting annat, men du har en artikel eller någonting annat som faktiskt hänger med på det du säger. Ja, precis. Ärlighet varar ju längst, som det heter. Och ju mindre, så att säga, skit du har som folk kan avslöja som en bluff, desto bättre givetvis. Så att det är väl rådet. Det är rådet. Bra, då går vi vidare till fråga nummer 4. Och det är, vad gör man ifall man får sina kanaler nedstängda och bankkonton låsta? Det här är ju något som vi båda har eller drabbats av eller kan komma att drabbas av. Jag är väl medveten om det här. Så därför ser jag till att ha alla filmer på externa hårddiskar och sånt så att jag kan lägga upp det. Texter, beskrivningar, allt annat. Så att få upp det på en annan sajt så fort som möjligt.
Och samtidigt så kan man ju redan från början köra på 2 alternativa kanaler, till exempel Rumble eller vad det nu finns för någonting där, inte bara YouTube. Och sen kan jag flagga för att SwebTube också nu är uppe och den är helt säker att ladda upp på. Och där är alla välkomna som kanske håller på med oppositionsprat eller någonting annat då. Så att man inte blir censurerad. Och så kan man ju på YouTube då hela tiden hänvisa till att jag finns där också ifall jag försvinner. Så att folk vänjer sig vid vart de ska ta vägen ifall du är borta. Ja, men jättebra tips. Det är något som jag själv inte riktigt tänkt på det där sista, men att ha en annan samtidigt. För att då blir det så att man måste starta om det från början igen. Om man inte har det. Så att det är väldigt bra tips för den här kanalen. Om den skulle bli avstängd mot förmodan. Nu tror jag inte det kanske kommer att behövas. Det är så hemska grejer sitter vi inte och pratar om här faktiskt. Nej. Så att, ja, men ifall att allt är bra att ha livrem och hängslen så att säga. Absolut. Och med bankkonton, vad bankkonton beträffar. Ja, jag vet inte vad jag ska säga där. Det finns ju betaltjänster och sådana som är inte PayPal-likt utan som du faktiskt kan. Som inte blir censurerade eller påverkade av makter utifrån. Men jag vet inte vad de heter riktigt. Det är väl Patreon eller nej, vad heter de? Ja, du har olika sådana betallösningar, absolut. Men det kan ju vara bra att lite undersöka vad som finns och kanske titta på andra kanaler som har ungefär samma riktning. För då ser man ju vilka de anger som säkra. Och har de överlevt ett bra tag så är det väl lika bra att man behöver inte uppfinna hjulet igen. Ja, exakt. Och så får vi väl se, det kanske dyker upp här åren som kommer. Det är inte helt omöjligt, nya banker. Där du inte ska kunna få dina konton nedstängda. Just för att du pysslar med någon form av oppositionell verksamhet som det kallas. Så att det är väl vårt råd gällande det här. Ja, tycker jag. Livrem och hängslen är alltid bäst. Ja. Men nu går vi vidare. Kommer du till mitten av det här frågeformuläret eller vad man nu ska kalla det. Sen har vi ju den här rädslan för att pengarna ska ta slut och man får fråga sina närmaste om hjälp. Något som inte är helt lätt. Hur ska man undvika att hamna i denna fälla till att börja med? Och vad gör man ifall man hamnat där redan? Ja, det är väl lite samma som vi tog upp i början. Att börja det här påbörja det här som ett hobbyprojekt och se om du kan få in något vid sidan av. Och sen kan du utöka tiden om du märker att det bär frukt med sig mer och mer. Skära ner på arbetstiden på din vanliga arbetsplats om det är möjligt. Ja, nej, men precis. Då behöver du inte ha rädslan med dig utan du håller på med ett öppet, nyfiket experiment helt enkelt. Och jag menar, du ser ju resultatet varefter och ha tålamod i processen. Och framförallt öva dig på att när rädslan börjar prata så sätter den i skåpet och säger så här: du får inte vara med här utan du dödar min kreativitet. Men det är också viktigt att man kanske har människor runt omkring sig som är lite fanclub sådär. Goda vänner eller kanske familjemedlemmar som är väldigt öppna för det du gör. För då blir det också att du har supporters med dig från början som gör att du kan bolla och du kan få lite feedback. Och jag menar, det är ju möjligt att man har också vänner och familjemedlemmar som vill investera i din idé. Det vet jag inte, men gör en känd från början så kommer du safeare. Ja, men precis. Skulle du inte ha en fanbas eller supporterklubb från början redan i din närmaste familj och kanske bland vänner och kanske få leta dig vidare. Söka lite nya vänner och andra supportrar som kanske stödjer det du gör. Precis. Och då kanske det inte är lika skamligt att sitta där. Och om du nu skulle göra det så att ha folk som är med på noterna från början och är okej med det och stödjer det du gör skulle man säga. Absolut. Så det var väl inte mer ord om där, tycker jag. Tycker inte jag heller. Okej, och där har vi redan besvarat. Jag tyckte den här frågan har redan tagits upp redan, men kanske kan besvara den igen om det skulle vara möjligt. Men vad skulle han kunna göra för att arbeta med det han egentligen vill? Det är ju som vi sa precis. Ja, nej, men det är egentligen bara att lyssna på de svar vi redan har gett. För att det handlar om, jag tror att vi är födda till att göra saker och vi känner i oss vad vi har lust med att göra. Men när vi växer upp så är det så himla... Det blir sönderslagen luft för att alla ska gå i samma skola, göra på samma sätt och man har ofta föräldrakrav på sig, du borde bli det här. Va? Så att man blir inte så stimulerad i att liksom träna sig i att få känna in och hitta sin väg sådär. Och då blir det ofta att människor måste nästan krascha och bli jättetrötta på det här felaktiga för att hitta motsatsen. Ja, precis. Jag var ju själv där. Efter 4,5 år på den här arbetsplatsen var jag så trött på det, så utled på det att vad som helst är bättre. För jag kan inte bli kvar. Jag kan inte avancera.
Så alltså att den vägen är stängd. Och sen som sagt, det är dåligt betalt, det är icke-stimulerande, jag har inte familj eller vänner på orten. Så att nej, det var ju bara att packa väskan egentligen. Och det var tur att jag gjorde det, annars hade jag ju varit helt nedbruten som människa om jag inte hade gjort det. Så. Man ska ha med om att det kan ta tid givetvis innan nya projekt bär frukt med sig. Jag räknar ju med att det kan ta några år. Ja. Man brukar säga ungefär 2 år innan det blir riktigt lönsamt. Så att man behöver ha tålamod. Inte på en dag. Ja, precis. Jag räknar ju med minst 2, men antagligen 3-4 innan det blir lönsamt. Men det får ta den tid det tar. Bara man tar ett steg närmare varje dag. Ta ett steg varje dag, dagliga segrar. Och nu börjar vi närma oss slutet här. Men då går vi till nummer 7. Finns det några tips på alternativa inkomster? Ja, det har vi gått igenom lite redan. Börja som hobbyprojekt, men så har du ju bitcoin och annat. Du kan spekulera i om du vågar, men var påläst i så. Ja, men jag är med i ett projekt som heter CFX och jag tycker det är jättebra. La in en liten sudd och det fördubblats och tredubblats på ganska kort tid. Och den känns seriös också. De handlar både med bitcoin och allting annat. Så att det kan vara värt att titta in på lite de här alternativsajterna. Om man inte vill jobba extra på en djuraffär. Alltså det. Ja, precis. Det finns ju mycket extra jobb och annat om man skulle vilja byta sin tid mot pengar. På det sättet också. Ja. Inte lika stor risk förvisso. Lite tryggare, men vill du vinna mycket så måste du ju riskera mycket också. Ja, så är det ju att du kan vinna riktigt stort genom att ta lite risker på aktier och värdepappsmarknader och annat. Men. Ja, och kanske köpa en liten månadslott ibland bara. Jag vet inte, det är så här, man vet ju inte. Nej, exakt. Men det är väl de tips vi kan ge i alla fall. Och nu börjar vi nästan komma in på slutet. Ser vi några fallgropar som går att förebygga på något sätt? Ja, som sagt livrem och hängslen. Så mycket du kan ha. Nej, men det är ju det. Och framförallt hålla rädsla borta. Prata ut om rädslan och välj inte att gå i den. Varje gång du är rädd så blockerar du dig själv. Så att då ska du inte agera. Alltså är du panikslagen, agera inte. Utan du behöver träna dig på att komma ner i ett lugn. Ta några djupa andetag, släpp alltihopa och se vad det här kreativa sinnet vill. Då brukar det vara på rätt väg. Ja, jag vill inte så mycket att tillägga, men rädsla är ju den kanske största fallgruppen. Och att lyssna för mycket på vad missundsamma personer i din omgivning säger åt dig också. Nej, du ska inte göra det här kommer aldrig bli lönsamt. Och nej, men varför inte göra det? Varför inte ta den trygga vägen? Gör som mina föräldrar, de lever ju ett bra liv. Ja, men hur hela är de inuti kanske? Man kan fråga sig också så att fråga vad du får ut, alltså både själsligt, fysiskt och mentalt. Och inte bara ekonomiskt. Det finns ju många som arbetar bara för pengar i hela sina liv och lever hemska liv. Ja, fruktansvärt. Usch. Ja, och vi vill ju i och med sådana här videos kunna ge råd så att ni kan leva fulla liv också. Det kan kosta ekonomiskt i början, men på slutet, ni kommer få igen ekonomin förr eller senare. Ja, så är det. Det gäller att tänka stort och inte tänka begränsningar. Och framförallt tänka i överflöd och inte brist. Ja. Men har vi några fler allmänna tips innan vi avslutar och ska runda av? Nej, men jag tror på det här. Se till att du har fanclub runt omkring det. Människor som supportar det, som är nyfikna. Och framförallt gör det känt det du håller på med. För att du kommer att få, kanske till och med ha kompetenta människor som har gått före som kan ge dig tips och råd. Så att just det här med att ha rätt samling av människor runt omkring det, de som är positiva, är otroligt viktigt. Och ha tålamod. För att jag menar, tålamod och tillit är ganska bra saker. Och hitta sätt att hantera rädslan. När den dyker upp, agera inte. Skriv gärna ner vad rädslan säger och bränna upp pappret efteråt så att bara symboliskt få bort den. Men agera inte i den. Och är det så att du är orolig så bolla gärna med dina vänner bara för att bli av med rädslan och få lite andra perspektiv du kan ta med och bygga vidare på. Ja, jag skulle säga att ett sista råd är att försök förbättra dig på så många områden som möjligt i livet. Bli din bästa version, vare sig det gäller träning, kost, hälsa, arbete och annat. Försök att bli det bästa du kan bli i allt. Och det kommer att ge resultat. Ja. Det är vad var man i alla fall bör sikta mot. För att som man har ju du det bästa framför dig efter 30 och särskilt efter när du kommit upp i 35 och ovanför. Jag vill aldrig tillbaka till livet jag hade när jag var mellan 20 och 25. Nej. Det är hemskt. Ja. Du har ingenting att erbjuda världen. Men jag lovar, om du bara stannar på ditt spår
och sikta på att bli din egen bästa version. Du kommer få igen dig 30 åren sen. Jag lovar. Amen. Så att det är väl allt de få råd vi kunde ge idag. Jag hoppas att du, Kalle, har fått svar på några av dina frågor. På återseende snart igen. Det kommer ju bli några till av de här, ska man säga, lite mer avslappnade videorna emellanåt. Studioinspelningar, det är som lite kronan på verket. Men, så att, tusen tack Lennart ska du ha för att gästa mig idag. Tack ska du ha. Och tack för alla ni som har lyssnat och kollat på detta. På återseende.